Då säger vi välkomna till Öresundshuset där Malmö stad har bjudit in till detta seminarium om kommunens roll i den framtida arbetsmarknadspolitiken. Mitt namn är Teddy Landén och jag ska för formens skull påpeka att där bak har vi två stycken kameror som sänder seminariet direkt på Facebook. Så vill ni inte synas, hållet ligga lite low och sådär, så är det dags att lämna nu. Men det tror jag inte det är någon som vill göra, för det här blir spännande. För just nu håller Arbetsförmedlingen på att släcka, stänga och gå hem för gott från 130 lokala kontor runt om i landet. Omkring 4 500 anställda på myndigheten är varslade som en följd av januariöverenskommelsen. Och det ger, efter januariöverenskommelsen så har Arbetsförmedlingens budget blivit så kraftigt minskad och 2021 ska en ny slimmad organisation vara på plats. Så regeringen öppnar upp för privata aktörer att kunna etablera sig på arbetsförmedlingsmarknaden. Dock oklart hur, kan man ju tillägga. Så vem ska ta ansvaret för framtidens arbetsmarknadspolitik? Vem ska ta ansvaret för de som står långt ifrån eller till och med allra längst ifrån att vara anställningsbara? Trots att arbetsmarknaden är ett statligt ansvar tar kommunerna redan idag ett stort ansvar för arbetsmarknadspolitiken. Kanske kan de ta ett ännu större. Det ska vi få höra från en av våra panelister som vi nu välkomnar in på scen. Varsågod att ta plats. Välkomna. Den som jag kommer rikta mig till med den frågan står längst bort, heter Sedat Arif och är socialdemokratisk kommunalråd i Malmö med ansvar för arbetsmarknad och socialtjänst. Välkommen Sedat. Tack så mycket. Kan också passa på att säga att här borta har vi Lena Bjurner från hotellgruppen Scandic som samarbetar med Malmö stads arbetsmarknadsavdelning. Och så har vi nästa här, Andreas Bergström som kommer från den som ni brukar uttrycka det, gröna och liberala tankesmedjan Fores. Kan ju för formen, eller för informationens skull då uttyda det där. Fores står alltså för, det här visste inte jag nämligen, Forum för reformer och entreprenörskap. Fint ska det vara. Välkommen hit Andreas. Tack. Och så har vi med oss från Sveriges kommun och landsting, SKL, Per-Arne Andersson från avdelningen för utbildning och arbetsmarknad. Varmt välkommen du också. Så att du har till och med skrivit med en av dina liberala styrande kollegor i Malmö en debattartikel i Svenska Dagbladet med det konkreta förslaget att låta kommunerna ta ett större ansvar för de som har kanske allra svårast att ta sig in på arbetsmarknaden. Vad är det du tänker? Alltså jag tänker mest att vi i kommunerna känner till de lokala förutsättningarna. Det vill säga när människor flyttar till vår stad så har vi en bild av vilka de är, vilka behov de har. Så att säga. Och då tycker jag att det är viktigt att vi som kommuner också kan vara en del av lösningen. Och då innebär det inte alltid att vi själva ska ta det ansvaret. Men tillsammans med Arbetsförmedlingen, tillsammans med den ideella sektorn, näringslivet, naturligtvis som vi också gör i vår stad, så tycker jag att vi skulle fylla en väldigt viktig funktion i detta. Och det är därför vi har sagt i de artiklarna som vi har skrivit att vi gärna i framtiden vill vara och räknas som en extern aktör i de här lösningarna som är på väg fram. Vad är det specifikt kommunerna kan göra bättre, kanske till och med än AF? AF, än en gång, de lokala förutsättningarna. Idag så ger man ju stöd på olika sätt och med tanke på den slimmade organisationen idag där det mer och mer går åt digitaliseringshållet så känner jag att vi som kommun har en viktig roll i att träffa människorna och se vilket behov som de har. Ta till exempel ett exempel. Du har kommit nyanländ från ett annat land, är analfabet, behöver lära det svenska språket och då tror jag att vi som kommun kan möta upp med den kunskapen idag. Och samtidigt, än en gång, vi kan inte göra allt arbete ensamma utan ibland så behöver AF ta en viss roll och väldigt stor del kan vi göra men i vissa delar kan den ideella sektorn och näringslivet ta ett ansvar. I symbios tillsammans tror jag att vi skulle kunna lösa väldigt mycket av den arbetslöshetsproblematik som vi har i Malmö men också andra delar av landet. Du är ju inne på just det som gör att det inte är så överraskande kanske att det här initiativet kommer just från Malmö. Vad är Malmös specifika förutsättningar när det gäller just att antalet individer som står långt ifrån att ta ett insteg på arbetsmarknaden?
Alltså det är ju så, man kommer till Sverige, man har aldrig pluggat, man står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden, och att bara tro att man ska komma in på en yrkesutbildning och klara sig hela vägen in så att säga, är väldigt naivt. Och än en gång tillbaka till det här med Arbetsförmedlingen, digitalisering. Digitalisering tror jag, och det är min personliga åsikt, hjälper de som står väldigt nära arbetsmarknaden. De som står väldigt långt ifrån arbetsmarknaden kommer inte ha bra chans att komma in, och där känner jag att vi fyller en väldigt viktig roll. Jag kan tillägga också att vi skulle egentligen haft ytterligare en person på scenen just nu. Hon kommer om allt går vägen ansluta om en liten stund, nämligen Karin Olsson som är socialdemokratisk ledamot i riksdagens socialförsäkringsutskott. För mycket av den här problematiken, när den inte blir löst och folk inte kommer ut på arbetsmarknaden, hamnar ju till sist i socialförsäkringsfacket. Naturligtvis. SKLs ordförande Anders Knape, han tog i ganska rejält när han i förra veckan skrev att arbetsmarknadspolitiken befinner sig i, citat, ett historiskt omvälvande skede. Det är inga lätta ord det här. Och att vi redan nu ser en övervältring av kostnader från stat till kommun för ökat ekonomiskt bistånd och kommunala arbetsmarknadsinsatser. Per-Arne Andersson, vilket framtidsscenario är det SKL ser? Låt mig börja med att säga att vi ser egentligen det här i två lägen. Ett fram till 2021. Vad händer nu när Arbetsförmedlingen förändras? Och det vi ser då väldigt tydligt är att det blir en övervältring av kostnader. Personer hamnar i längre tid i försörjningsstöd. Det tar längre tid innan man får insatser av Arbetsförmedlingen. Så att det kommer att vara en övervältring, och det här kommer vi att följa noga. Vad som kommer hända därefter är ju rätt intressant och en stor förändring, eftersom Arbetsförmedlingen inte ska jobba med matchningen. Hur mycket man ska jobba med andra saker, det får vi väl se och utreda. Men ni som är väl insatta i arbetsmarknadspolitik, ni vet att kommunerna redan idag satsar väldigt mycket pengar på arbetsmarknadspolitik, fast det är ett statligt uppdrag. Ungefär 5 miljarder per år. Och skälet till det här, eller det huvudsakliga skälet, är naturligtvis att man ska minska försörjningsstödskostnader. Så hälften av dem, ungefär hälften av dem som har försörjningsstöd har det huvudsakligen på grund av arbetslöshet. Alltså personer som Arbetsförmedlingen egentligen borde jobba med och som kommunen jobbar med. Och det här gör ju att det blir lite otydligt. Staten sköter inte sitt uppdrag, och kommunerna tycker att man måste gå in med pengar för att ta över det. Och då behöver vi ta reda på hur ska det se ut i framtiden. Och hur ska det se ut i framtiden? Ja, vi har sett två spår, eller huvudspår. Kan kommunerna vara en aktör som LOV-aktörerna som det är tänkt ska finnas? Eller ska man ha ett annat bredare uppdrag? Eller kanske det tredje, inget uppdrag alls då, möjligtvis. Det finns många fördelar med att använda offentliga pengar på ett bra sätt. Och de bygger egentligen på det du säger, att kommunen känner till arbetsgivare väldigt bra. Man har kontakt med individer som står långt från arbetsmarknaden via försörjningsstöd eller via socialtjänsten. Och det är lite slöseri att inte använda den kunskapen på rätt sätt. Så det talar för att någon roll bör kommunerna ha. Men att vi har sagt, passa på här nu då och utreda här så vi får det tydligt och klarlagt. Andreas Bergström, ni på Forus, har ganska nyligen utkommit med, vad ska vi kalla det, en antologi med olika betraktelser av hur det fungerar och inte fungerar på arbetsmarknaden. Vad är din bild utav dels hur det ser ut nu när så mycket av AFs uppdrag dras tillbaka och det är vit karta åtminstone 18 månader framåt, plus då det här förslaget att låta kommunerna ta en större del av det ansvar som AF längre inte kan ta? Det fanns nästan utrymme för en så här snygg tv-övergång där, för du pratade om hur ska arbetsförmedlingen se ut i framtiden, och antologin hette Framtidens arbetsförmedling. Så jo, där finns ju med bland annat då ett kapitel om just kommunernas arbetsmarknadsinsatser. Det man kan säga är att det finns inte så mycket utvärderingar som är bra egentligen. Kommunerna säger gärna själva att vi gör ett jättebra jobb. Det säger gärna Arbetsförmedlingen också själv att man gör ett bra jobb. När man försöker skrapa lite på ytan så finns det inte jättemycket siffror. Vi har inte jättemycket att gå på för att kunna jämföra egentligen. Vem är bäst på att få folk i jobb? Så att utifrån det kan man väl säga vilket man själv tror på något sätt. Jag ska varken säga bu eller bä om vilket som är bäst. Men det är väl i alla fall
det finns ju en nackdel med om kommunerna tar ett större ansvar. Det är att om man vill kunna utveckla verksamheten, så här, man kan utvärdera och lära sig och utveckla vidare, då är det ofta svårt i kommunala verksamheter. Det ser vi från andra kommunala verksamheter. Varje kommun gör på sitt sätt. Och i bästa fall skulle det leda till att man plockar upp de bästa exemplen och sprider dem. Men ofta blir det ju inte så, utan ofta så fortsätter var och en att göra på sitt sätt. Och man har kanske inte några konsekventa utvärderingar där man jämför sig med varandra. Så på det sättet, det finns väl en klar risk med att låta kommuner sköta det. Men det här är ju en lite speciell variant det ni föreslår, att man skulle gå in som en extern aktör liksom, och konkurrera med andra på lika villkor. Och då kan man säga att det är väldigt svårt att få till en bra marknad för den här typen av tjänster. Alltså det som man nu ska försöka göra med Arbetsförmedlingen, det är ju en väldigt stor reform, och vi varnar ju lite grann för det i den här boken, att det finns rätt mycket som kan gå fel här. Erfarenhetsmässigt har det här inte alltid funkat så bra att göra den här typen av reformer. Om man då låter kommuner gå in och konkurrera med privata företag, då en redan svår reform kan bli ännu svårare, därför att det är svårt att garantera att en kommun och ett privat företag konkurrerar på lika villkor. Alltså det är väldigt lätt. Kommunen har ju en stor driftsfördel. Alltså kommunen har ju en massa egna finansiella muskler bakom som inte ett privat företag har kanske. Och då finns alltid risken, det ser vi på andra håll i liknande system, att en kommun går in och tillfälligt stöttar när det finns ett underskott och så vidare, vilket gör att det blir en skevhet i konkurrensen. Och då finns risken att man slår ut skickliga privata företag därför att de har inte samma finansiella muskler bakom sig. Så att jag kan absolut förstå fördelarna med att man har den här lokalkännedomen och så vidare. Men jag kan absolut se nackdelarna också i ett system som vi redan från början vet kommer vara svårt att få att fungera. Sedat, vad tänker du då? Nej, men alltså jag vill bara gå in där. Det handlar inte om att vara bäst, så att vem som är bäst och vem som är sämst på att utföra det jobbet. Utan det handlar om att för Malmöbons bästa, för den arbetslöses bästa, hitta olika lösningar. Och det är väldigt ofta, till exempel som coachningsföretag har tagit kontakt med kommunen och sagt, vi skulle vilja skapa ett samarbete tillsammans med er, precis som näringslivet har gjort, precis som vi har gjort gentemot näringslivet. Och det jag är ute efter handlar om att skapa en flexibilitet, inte utifrån vilket system och vad som gynnar oss i kommunen eller vad som gynnar ett enskilt företag, utan det som är viktigt, och det är den arbetslöses perspektiv. Hur tillgodoser vi det behovet bäst? Hur ser vi till att de här människorna kommer i arbete och egenförsörjning? För att vi har en väldigt stor arbetslöshet i vår stad, och då kommer jag än en gång säga att Malmö stad kan inte och kommer aldrig kunna klara det här själva, utan vi behöver samarbeta, vi behöver vara mer flexibla i de samarbetena som vi hittar. Och det är det jag är ute efter nu, speciellt nu när man ska göra de här utredningarna, så vill jag gärna säga att vi i kommunerna kommer ha en viktig roll. Sen vill jag definitivt inte säga att vi ska ta över det ansvaret helt och hållet, för jag tror inte att vi är klara det. Jag tror i samarbete och i flexibilitet så tror jag att för den arbetslöses bästa att vi kan hitta väldigt bra och goda lösningar. Vi ska strax få in näringslivets perspektiv efter Per-Arne Andersson. Ja, det är bara att konstatera att det är inte så vem som är bäst alltid, utan i det här fallet som det har varit fram till nu då, så har det varit så att det har varit individer som överhuvudtaget inte har fått någon insats, som inte kommunerna har gjort det. Så det handlar inte om att vem gör det bäst, utan överhuvudtaget att få någon insats. Det man kan fundera på i det framtida systemet är ju då, om det inte finns LOV-aktörer, om man inte tycker att det är en marknad, vem ska göra insatserna då? Är det Arbetsförmedlingen eller är det kommunerna eller någon annan? Vem? Och det vill vi gärna utreda då. Vi ser ju idag att det inte finns LOV-aktörer överallt där det finns LOV-möjligheter. Så man måste ta höjd för en situation där det inte finns en marknad. Vem ska göra jobbet då? Och det vill vi att man utreder väldigt tydligt. Men det kanske inte är främst i Malmö som det problemet kommer att uppstå, förmodligen. Alltså i Malmö kommer det ju finnas ett antal utbildningsföretag och så vidare som kommer vilja gå in och vara privata arbetsförmedlare. Men det kan ju uppstå på andra håll i landet. Självklart att det inte finns några privata aktörer som vill gå in. Samtidigt, det kommer nog vara på ställen där det är ganska små kommuner. Och då har inte kommunen heller särskilt bra resurser att göra det här. Så jag tror att det här är absolut ett riktigt problem som kommer uppstå, som man kommer behöva tänka på i utredningen här. Men jag tror inte att det är självklart att det är kommunen som ska gå in och täcka upp om det inte finns någon annan. Men det du säger nu liksom gränsar ju till legalitetsdiskussionen också. Jag tänkte att vi ska ta den något senare i samtalet här.
För vi skulle gärna vilja höra, Lena, hur det faktiskt kan se ut i det samarbete som vi nämnde tidigare, alltså i det ansvar kommunerna redan idag tar för arbetsmarknadspolitiken. Ni är alltså en mycket stor hotellkedja, Scandic. Ni har behov av rätt kompetens, rätt person och alltihopa. Och har svårt, trots hög arbetslöshet i vissa segment av befolkningen, har svårt att hitta rätt. Men tillsammans då med arbetsmarknadsavdelningen i Malmö stad så har ni gått in på något som kallas för ett jobbspår. Berätta, vad är det ni gör tillsammans? Ja, om jag bara först då tar ett steg tillbaka och konstaterar precis som du säger. Vi är ett bolag som rekryterar väldigt mycket. I Sverige rekryterar vi ungefär 2000 personer per år. Och som bransch växer vi så det knakar. Så fram till 2023 tror jag Visita har sagt att vi behöver 50 000 nya medarbetare som ska jobba med turism och resenäring. Och det gör ju att vårt behov är stort. Medan vi ser att grupper som unga, som är en stor rekryteringsbas för oss, försvinner undan till viss del. Och vi vill jobba nära aktörer för att kunna rekrytera. Och för vår del så är det så att vi, för alla våra jobb så krävs det inte att man har en universitetsutbildning. Det krävs inte heller att man kan perfekt svenska, utan vi kan vara lite av en integrationsmotor och hjälpa till att få människor i arbete. Det som har fungerat väldigt väl i Malmö är ju att vi har jobbat nära varandra. Och vi som företag har fått varit med i rekryteringsprocessen. För vi pratar absolut inte om enkla jobb, för det är inte enkelt att jobba på hotell. Men däremot krävs det lite andra kompetenser. Men när vi får vara med och se vilka de kompetenser som vi behöver, att man kan möta våra gäster på ett bra sätt och är intresserad av att jobba med våra saker helt enkelt. Så har vi kunnat få personer med rätt kompetens från de här grupperna som står ganska långt ifrån arbetsmarknaden och genom praktik hos oss fått väldigt många ut i arbete när vi har jobbat tätt under hela perioden. Men om vi pratar siffror, vi har fått väldigt många ut i arbete. Vad kan du konkretisera med? Jag tror i Malmö så har det väl under senaste året, eller sen man började med det här samarbetet, har vi hos oss fått ungefär 40 personer in i ett aktivt arbete. Och hur mycket behöver ni? Jag har inte exakt siffrorna för Malmö, utan på Sverigenivå ungefär 2000 per år behöver vi. Ja, vad säger ni som hör om det här samarbetet när man har så nära i kontaktytorna? De här lokala jobbspåren finns ju över hela Sverige. Det var, jag tror att det är ungefär 5-6 000 individer ungefär. Och det är ganska många. Yrkeshögskolan som har funnits sedan kanske 20 år, något liknande, fast det heter KY och sådär tidigare, har vi kanske 36 000 individer som har byggts upp under 20 års period. Och det här bara på några år som man fått 6 000 individer i samarbete mellan arbetsgivare, arbetsförmedling och kommun. Det har varit superbra. Oj, man ska inte torka sig munnen när man har en mick precis framför den. Andreas, hur har ni behandlat den sortens kontaktyta som finns mellan i det här fallet hotellgruppen Scandic och Malmö stads arbetsmarknadsavdelning? Vilka perspektiv har ni på den i antologin om framtidens arbetsförmedling? Vi har inte tittat på precis den typen av exempel, men det man kan säga är väl att man måste prova många olika vägar, för att det är verkligen, men då gäller det också att på något sätt systematisera och utvärdera, för det finns jättemånga så här projekt som ofta visar väldigt bra resultat, att man kan visa att man har fått väldigt många arbete. Men problemet är ofta när man sen vill kanske skala upp dem och man vill få dem att finnas i hela landet och så vidare, för de bygger ju ofta på att man hittar varandra liksom. Det är personer som hittat varandra och så får man en fungerande verksamhet på en plats. Men det kan vara svårt att sprida det vidare, tyvärr. Så jag tycker varje gång som det är något som funkar så ska man ju köra vidare liksom och hålla fast i varandra när det väl har funkat. Men man måste alltid ha lite i bakhuvudet att det är inte så där att man bara kan säga att bra, då jobbar vi så här överallt nu och så kommer det funka. Det knyter lite grann an till det du sa innan, att problematiken ser annorlunda ut beroende på om det är en stor kommun eller en liten kommun. Kan du utveckla det lite grann? Vad är det vi kan se för problematik i storleksskillnaderna? Nej, men
så här. Det finns stora kommuner och mellanstora kommuner som har väldigt ambitiösa verksamheter för olika former av stöd tillbaka i arbete och sådär. Och som sagt, vi vet inte riktigt hur väl det här funkar om man jämför med arbetsförmedlingsverksamhet, men en del av det fungerar förmodligen bra. Små kommuner har helt enkelt mindre resurser till att utveckla den här typen av verksamhet. Och där lider man verkligen av att man har svårt uppenbarligen att plocka upp liksom vad som fungerar. Det görs väldigt lite utvärderingar av vad som funkar och inte funkar. Så det är det. Men en liten kommun har samtidigt då nackdelen att det är ett litet befolkningsunderlag, och då är det också svårt att få in en privat marknad. Alltså det är svårt att få flera olika aktörer som kan konkurrera med varandra. Så jag misstänker att man kommer landa i att Arbetsförmedlingen kommer att ta ett stort ansvar även framöver för dem. Det kan man göra till exempel genom i så fall upphandlingar vid sidan om valfrihetssystemen. Alltså den möjligheten finns rent juridiskt att göra, att ha valfrihetssystem, och så när det inte funkar så har man en upphandling och säger att ja, men okej, då har vi en eller två aktörer som får kanske lite extra mycket betalt för att sköta verksamheten just här. Och det här med att Arbetsförmedlingen nu drar sig tillbaka, ja, de drar sig tillbaka i, om man ser till vilka kontor de har på plats. Men det innebär ju inte att man inte kommer kunna ha verksamhet på plats på andra sätt. Antingen genom att upphandla andra aktörer eller genom att samlokalisera med till exempel kommunens verksamheter. Det beror ju också på var kontoren läggs ner. Jag fick en siffra på att 7 Stockholmskontor läggs ner inom AF. 16 i Skåne med nästan lika mycket folk och ett betydligt större område. Varför blir det så skevt? Det här är en ganska allmän fråga, jag vet, men jag tycker ändå det är ett intressant fenomen. Om jag får spekulera lite, det som Arbetsförmedlingen kanske aldrig kommer säga rakt ut, så ser man väl en möjlighet nu att faktiskt slimma, göra sig av med en del personal för att sen kunna bygga upp någonting nytt. Alltså det var ganska tydligt när det här kom, den här neddragningen. Det var ju inte regeringen, utan det var ju i MKD-budgeten som kom. Så väntade sig nog många att Arbetsförmedlingen skulle säga att vi måste få tillbaka de här pengarna i vårbudgeten när det väl finns en regering på plats. Det gjorde ju inte Arbetsförmedlingen. Och jag tror att det beror just på att man såg att det här kommer säkert kortsiktigt att drabba verksamheten, att man drar ner. Men det kommer ge en möjlighet att bygga upp en helt ny verksamhet precis så som man vill ha den. Lena Björner, ni har alltså haft ett fruktbärande samarbete med Malmö stad länge, i och med de här täta och nära kontaktytorna. Där finns ju problematik när de arbetslösa, de som söker ett insteg på arbetsmarknaden, uppbär försörjningsstöd, och det är omgärdat med viss sekretess och sådana saker. Och det har en stor aktör som Malmö stad alltid problem med att hinna i fatt med, liksom att det där är så mycket kontakter som måste tas. Men då är man ändå en stor och erfaren aktör. Hur skulle det ha varit om ni skulle ha haft kanske 15 olika privata kommersiella aktörer att hantera och bolla allt det här med? Ja, såklart. Enkelheten är ju det viktiga för oss. Sen är det svårt att säga vilken aktör som gör det bäst. Det är jag nog inte den rätta att bedöma. Men för oss är det ju färre liksom kontaktytor och ju effektivare vi kan jobba och slippa det här administrativa trasslet som ibland faktiskt hamnar på oss också i vissa sammanhang. Kanske inte just det vi pratar om nu, men att hålla koll på arbetstillstånd och sådana saker. Om liksom myndigheterna tar hand om det och att vi har en enkel dialog och att det är liksom riktat och att man kan jobba nära. Det är väl det som vi har sett har fungerat allra bäst. Sedat, vad är din bild av problematiken kring lagen om valfrihet i det här sammanhanget? Nej, alltså just valfrihet. Alltså än en gång, jag vill gå tillbaka till det här med flexibiliteten i att kunna samarbeta. För att just i det här fallet, just med jobbspåren, så har vi hittat ett jättebra samarbete med näringslivet. I ett annat skede så har vi hittat ett bra samarbete med en förening, ideell sektor, BUS på FC Rosengård, som nu vi har ett samarbete med, där vi jobbar gentemot psykisk ohälsa. Och det handlar inte om att
vi på något sätt är dåliga, men de har lättare att komma i kontakt med den målgruppen, det vill säga som är utsatt och som är, har psykisk ohälsa. Och då tycker jag att det måste finnas möjligheter i det här nya arbetssättet. För att jag har känt själv sen jag tog över 2017 i varje gång vi har försökt skapa kontaktytor och samarbeten, så har det hela tiden funnits hinder, regelverk som sätter hinder. Och jag tänker så här, det borde inte vara så. Om vi ska ha fokus på medborgarna och se till så att människorna som är arbetslösa kommer i arbete, så måste vi kunna skapa ett regelverk som är mer flexibelt. Och då handlar det om att kunna göra crossover-samarbeten, ibland i ideella sektorn, ibland näringslivet och det. Men just nu känner jag att det är väldigt mycket regel och krångel, och dessutom så har Arbetsförmedlingen tagit ett steg tillbaka och vi ska vänta till 2021 tills man har organiserat sig. Det är viktigt utredningsarbete, men om man kollar till individen än en gång så är det för sent. Den enskilda personen som faktiskt är utsatt har varit i försörjningsstöd 1 år, 2 år, 3 år, 4 år. Har inte tid att vänta till 2021 tills vi har organiserat oss. Vi måste göra saker här och nu. Och det är det jag känner en jättestor oro över som kommunpolitiker. Att nu måste vi ta ett beslut. Ska vi gå vidare med egna insatser som kostar oss ännu mer och som tar resurser från andra delar av vår verksamhet, och med tanke på den prognos som finns om att kommunerna kommer att ha svårt att finansiera kärnverksamheten, så är frågan, kommer vi ha råd att satsa mer? Och det här är ju problematiskt och inte jätteenkelt, men flexibilitet är jag mer ute efter, och ökade möjligheter till att samarbeta oavsett vilka krafter som finns i samhället för medborgarens bästa. Du är inne på någonting nu som kommunförbundet i Skåne har gått ut starkt med, jag tror det nog bara någon vecka sedan, att vi kan inte vänta 1,5 år tills allting är på plats 2021. Dessutom vet vi inte vad vi får då. Att Arbetsförmedlingen inte funkar som den ska och dessutom drar sig tillbaka från vissa områden kostar Skånes 33 kommuner uppemot 500 miljoner om året. SKL borde ju ha analyserat det här, gissar jag. Vi har i alla fall sagt att vi ska följa de här kostnaderna som vi tror kommer att öka, eftersom individer kommer få vänta mycket längre tid på att få ett insats på Arbetsförmedlingen, inte minst då nyanlända. Och där har vi också gjort ett inspel till regeringen att ta över samordningsansvaret, som gör att vi skulle kunna göra en del av det här jobbet som Arbetsförmedlingen borde göra idag, som de inte riktigt gör eller tar väldigt lång tid på sig för att göra nu då, när man mer tittar inåt och inte liksom är lika öppna utåt och inte har lika mycket folk som jobbar med de här frågorna. Så att det är en del i det som vi har sagt under den här perioden, så borde vi ta över det. För det är ingen annan som kommer göra det här jobbet, och det kommer bara leda till att vi får ökade kostnader i kommunerna. Det är väldigt intressant när du säger, för det är ingen annan som kommer vilja göra det där jobbet. Andreas, vad har ni fått för bild av det? Ja, men jag tycker ändå det är lite svart bild att måla upp som att Arbetsförmedlingen typ inte kommer finnas fram till 2021. Alltså jag tror ändå att det låter lite som att ni måste göra jättemycket här. Jag tror ändå att även om man lägger ner en del lokalkontor, tanken är ju att ha liksom en verksamhet som är uppe och rullar fullt ut även under en fas fram till reformen. Sen får man väl se hur det går, men jag tycker det låter lite svart utgångspunkt, tycker jag, om jag förstår er rätt. Han ser ut och vill säga något. Det är ju så här att det påverkar oss i allra högsta. Det är inte svart eller vitt. Naturligtvis kommer inte allting fallera. Men bara det faktum att extratjänsterna försvann i höstas gör att våra försörjningsstödskostnader ökar med 50 miljoner i vår stad. Och jag pratar inte bara om ekonomin, jag pratar om människor som faktiskt fick besked om att ett, du ska komma ut på en arbetsplats och få möjlighet att träffa arbetskamrater, integrera dig i vårt samhälle. Och helt plötsligt, en vecka senare efter att man har kommit in i verksamheten, puff, du är ute. Tyvärr finns inte den här verksamheten kvar. Och det är det jag menar, vi måste kunna politiskt kunna hitta långsiktigt hållbara lösningar i arbetsmarknadspolitiken. Vi kan inte hatta hit och dit, inte på grund av ekonomin bara, utan för att jag är rädd för att Arbetsförmedlingen helt kommer att fallera och försvinna från bilden. Det är inte det jag menar. Men jag är ju rädd för konsekvenserna här och nu. Och det har fått stora konsekvenser för oss i kommunerna, kan jag säga. Jag tror det är på sin plats att välkomna den något sent ankomna, men synnerligen välkomna, Carina Olsson från riksdagens socialförsäkringsutskott, socialdemokrat. Välkommen hit, Carina. Tack så mycket. Var kom du rusande ifrån? Ja, vi tar en applåd för Carina också.
De andra fick en, då ska du ha en. Var kom du rusande ifrån nu då? Ja, jag kunde känna igen diskussionerna även om det var ett annat ämne. Men det var just hur människor ska komma tillbaka in i arbete om man är sjukskriven. Och då var det ett bra exempel som redovisades från Piteå. Där man då också har halverat sjuktal genom att mer samarbete och förstå varandra i olika myndigheter, hälso- och sjukvården och så vidare och sätta sig in i varandras verkligheter och förstå och också då när patienten eller om det är en arbetssökande kommer så att man inte blir bollad mellan olika. För jag känner igen det du berättar också när det försvinner, system försvinner och så ska man hitta andra insatser. Jag är också engagerad i en idrottsförening och då har vi haft anställda nu i extra tjänster och då kommer de ju bara att försvinna liksom då. Det är svårt att hitta in i andra system då. Men vad är från rikspolitikens synvinkel din bild av det som händer nu med neddragningarna, nedskärningarna på Arbetsförmedlingen samtidigt som man dessutom får ett utredningsuppdrag och drar igång ny myndighetsverksamhet? Alltså det är väldigt mycket som händer på en gång. Vad är din bild av vad som behöver hända och hur snabbt det behöver hända nu? Ja, egentligen så skulle man ju vilja att man här och nu snabbt skulle jobba med att också människor kommer i arbete. Alltså det måste ju vara utgångspunkten. Sen så är ju för mig som socialdemokrat och S-kvinnors förbundsordförande är ju inte det här en drömsituation som vi har nu politiskt. Och jag företräder ju inte regeringen i detta då, utan det är klart att det som det handlar om nu att det är många arbetsförmedlingar som inte kommer att finnas nu, alltså kontor ute i landet. Det är klart att det är en jättestor oro. Men det är ju inte så att Arbetsförmedlingen försvinner ju inte helt utan ska reformeras. Men det behöver ju också gå relativt snabbt så att människor inte tappar helt förtroende. Och då måste ju alla aktörer, kommuner, alltså näringslivet, arbetstagare, organisationer jobba ännu mer tillsammans och ännu mer snabbfotat. Så det ställer ju krav på alla samhällsaktörer om det verkligen ska nå målet att fler ska komma i arbete. Men till dig måste jag ju rikta frågan att när vi ser faktumet att kommunerna behöver göra en extra insats, de gör det gärna för att i slutändan om personer inte kommer ut på arbetsmarknaden så landar kostnaderna för exempelvis socialförsäkringarna i knät på kommunerna. Om då kommunerna gör den här verksamheten, tar ett extra ansvar som Sedat och hans kollegor i Malmö föreslår, vem ska betala det med tanke på att staten faktiskt har ansvaret för arbetsmarknadspolitiken? Det var en enkel fråga. Jag tar gärna ett enkelt svar. Nej, det finns inget enkelt svar. Jag skulle ju önska att jag hade ett enkelt svar såklart. Man kan ju säga att är det så att kommunerna gör ett bra jobb och människor kommer i jobb så blir det också att man minskar utgifterna för en kommun. För att det är ganska vanligt och ofta att det är försörjningsstöd. Alltså det blir den enda utvägen. Så det är inte säkert att det går på socialförsäkringskontot utan försörjningsstöd. Men sen så tycker jag ju då att vi behöver satsa mer på välfärden, vi behöver satsa mer på etablering och så vidare. Så att som socialdemokrat kommer jag ju naturligtvis att driva det när vi tittar på höstens budget som ska vara inför nästa år. Så att ja, så det är inte svar på alla frågor som du ställer och det har jag inte att ge. Jag tror vi tar ett inspel från företrädaren för kommunerna här då. Liksom, vad säger du Per-Arne om det? Vem ska betala ifall kommunerna går in och tar ett utökat ansvar? Det är inte bara att man går in och tar ett utökat ansvar. Man tvingas att göra det. Och det är ju det som är en ökad kostnad eller en övervältring. Och det ska vi ju noga följa för att det är självklart, tycker vi i alla fall, att staten ska ta det ansvaret. Om man nu minskar statliga kostnader för arbetsförmedlingen är det ju inte tanken att nu ska kommunerna gå in och ta de här kostnaderna istället då. Så det tycker vi är väldigt självklart. Sen vet vi inte exakt summor och så vidare, men vi ska följa det noga. Men jag vill återkomma till en annan sak om jag får komma in. Ja, självklart. Nej, vi måste skilja lite grann vad det är för individer vi pratar om. Vi har haft en bra arbetsmarknad under många år.
Och det betyder egentligen att alla människor som kan studera eller arbeta, de gör det faktiskt idag. De som inte gör det, det är människor som har en rätt utsatt situation. Och 75% av dem på Arbetsförmedlingen, inskrivna på Arbetsförmedlingen, de saknar gymnasieutbildning eller har funktionshinder eller kommer från något utomeuropeiskt land och inte kan språk eller är mycket äldre då, så att man har svårt att ta sig in på arbetsmarknaden av det skälet. Och det är den gruppen som nu har landat i kommunernas knä väldigt ofta. Och det är då viktigt att vi utreder vad ska kommunerna ha för roll för de här individerna. Då man bara ser att man bara betalar försörjningsstöd utan att ha några verktyg att jobba med. Och där man har lyckats bra idag, när man har lyckats även få ut utsatta grupper i arbete, det är när man har ett bra arbete mellan arbetsgivare, arbetsförmedling och kommun. Så de använder verktygen gemensamt. Och risken är om vi inte faktiskt fångar det här att vi inte använder de offentliga medlen på ett bra sätt. Sen skiljer det sig, som Andreas påpekade, ändå från kommun till kommun. Malmö har ju en ganska särpräglad situation där 33%, mitt i brinnande högkonjunktur och rekordlåg arbetslöshet, har 33% av utrikesfödda malmöbor inte ett jobb att gå till. Så där, vad tänker du om vem ska kompensera er för de, alltså ni får ju redan statsutjämningsbidrag, det är inte det jag är ute efter, utan just i det här sammanhanget, vem ska kompensera er för det extra arbete som ni gör via exempelvis arbetsmarknadsavdelningen? Alltså, det är ju ett statligt ansvar, det får vi aldrig glömma bort. Sen tar vi gärna vårt ansvar utifrån, inte bara utifrån att vi står för försörjningsstödet, så att, men också utifrån den utsatthet som man hamnar i, den vad ska man säga, den arbetslös, de konsekvenserna som arbetslösheten för. Och brukar oftast ta min egen far. Vi kom hit till Sverige i 10 år efter att vi hade kommit hit, så var han arbetslös under hela den perioden. Och det fick ju andra konsekvenser. Och jag ska inte gå in nu, för eftersom det är arbetsmarknad, hedersrelaterade frågor, hur normerna konserveras. Man kommer inte ut ur sin bubbla. Hur ungdomar fastnar i en ond cirkel där man inte ser egentligen några förebilder. Så det är alla de här konsekvenserna av arbetslösheten. Och det är därför jag menar på att det inte bara handlar om ekonomi. Naturligtvis ska staten ta huvudansvaret, men vi vill gärna ta det ansvaret tillsammans med staten för att snabbare lyckas göra det. Och i Malmö så har vi till exempel börjat samarbeta nu. Det var jättemycket regelkrångel med Malmökraften, som det nu också heter, där Arbetsförmedlingen, Försäkringskassan, Region Skåne, sjukvården då, och kommunen. Vi har sett ett behov att det är väldigt många som hamnar mellan stolarna, mellan myndigheter, och slussas hit och dit. Därför har vi startat Malmökraften för att lättare kunna komma åt de personerna och hjälpa dem vidare ut till arbete. Och det har varit ett lyckosamt, och det kom en utvärdering på den insatsen också. Och det är det jag tycker också, det Andreas sa, det är jätteviktigt att när man gör den här typen av insatser att de faktiskt utvärderas, och lär man sig någonting viktigt och bra och att det ger resultat, så ska det naturligtvis finnas möjlighet att implementera det på annat håll. Och så staten ska ta ett ansvar, ett långt svar på staten, men vi är naturligtvis också med där eftersom vi har ett egen intresse av att vara med i de lösningarna som kommer fram. Reaktion från Andreas. Ja, men Sedat har ju självklart kommunperspektiv. Jag tycker du tar det helt rätt. Du är väldigt pragmatisk. Kan vi jobba ihop med företag, så gör vi det. Behöver vi ta ett ansvar, så gör vi det. Och jag tycker så måste man ju tänka från ett kommunperspektiv. Samtidigt från ett nationellt perspektiv måste man ju se, ja, men vad är det som verkar funka i ett större perspektiv och i ett längre perspektiv? Och då är det här, nu tas det nästan för givet att om staten gör mindre, då ska kommunen göra mer. Men att staten gör mindre, det bottnar ju delvis i en diskussion som funnits i många år, att många arbetsmarknadsinsatser verkar inte göra någon nytta alls. En del verkar till och med göra skada, alltså att folk tar längre tid på sig att komma i arbete om de får en insats. Det är likadant på socialförsäkringssidan, alltså med sjukskrivningsinsatser. Att det blir att man binder upp folk. Ofta blir det så att man kanske plockar de som är någorlunda nära arbetsmarknaden, de plockar man in i de här insatserna. Därför att de som är längst bort från arbetsmarknaden, de har ofta så många olika problem att de anses inte lämpliga för insatsen. Så plockar man upp de här som ändå var någorlunda nära arbetsmarknaden, sätter dem i någon form av utbildning eller annan insats under en period.
Och då kan man visa att om man har en jämförelsegrupp så kan man se att i motsvarande grupp så kanske många av dem hade skaffat sig ett jobb själva istället för att gå den här utbildningen och skaffat ett jobb. Så att det är så lätt. Jag menar, jag vet det finns jättemånga goda exempel. Man kan säga att ja, men titta, här kom jättemånga jobb. Men jag vet också att när man gör de här större utvärderingarna och verkligen har en försöksgrupp och en jämförelsegrupp så visar sig att många hade kanske kommit i jobb i alla fall i just de här grupperna. Och många kanske till och med hade kommit i jobb snabbare om de inte hade ägnat sig åt en insats. Och där, ja, det är inte självklart att man riktigt vad man ska göra alltid. Ibland kanske man ska göra ingenting eller ibland kanske man ska göra en mindre insats. Eller kanske göra en insats som mer fokuserar på det du tar upp. För jag tycker det är ett jätteviktigt perspektiv att det handlar inte bara om jobb utan det handlar också om att känna sig inkluderad i samhället. Att just motarbeta då de kulturklyftor som kan uppstå och så vidare. Men då är frågan, då kanske man gör det genom annat. Det kanske ska handla om ett aktivt föreningsliv. Det kanske ska handla om andra saker där man inkluderar som inte handlar om en arbetsmarknadsinsats. Håll dig lite kort på det sättet, för sen ska vi till Karina. Nej, jag tyckte bara säga, funkar det nu? Ja då. Hallå? Ja. Att det också handlar om att göra stegförflyttningar. För att väldigt många människor så innebär det inte bara för att man är inne i våra insatser att man kommer direkt i arbete. Det handlar om att göra stegförflyttningar. I vår verksamhet så har vi till exempel för detta PTSD-center som nu heter Avanti. Där människor som har varit med i krig inte alltid blir färdiga för arbete. Kanske 5, 6, 7, 8 år. Och det är en lång resa som vi behöver göra. Och det är det jag menar på att vi måste kunna göra det här arbetet, och det är inte alltid så att det är de bra exemplen så att säga, ja, nu tappar jag bort mig, men än en gång, det är en lång resa för väldigt många och vi behöver vara med och hjälpa till de som är allra längst bort, och det glömmer vi bort väldigt ofta, utan vi pratar väldigt mycket om de som är nära arbetsmarknaden och lätt kommer i arbete. Karina Olsson, vilken del var det du reagerade på? Nej, det var när vi också tog upp om när det handlar om strukturellt, alltså kan vara hedersrelaterat våld och så vidare. Och då är det inte alltid enbart resurser, utan då kan det också vara lagstiftning, som till exempel när vi tog bort vårdnadsbidraget, för det såg vi att det hade den verkan att utlandsfödda kvinnor i större utsträckning var borta många år från arbetsmarknaden. När vi förändrade föräldraförsäkringen också så att det blir mer jämnt, alltså så att utlandsfödda kvinnor tar ut lika stor andel då, eller så att man inte är borta från arbetsmarknaden, för att då är man borta i 5, 6, 7, 8 år eller inte har kommit in någon gång, då är det mycket svårare att etablera sig. Så det är en del, men sen så behöver ju också staten definitivt ha kvar ett ansvar för arbetsmarknadspolitiken och också se, är det särskilda grupper som har svårare att etablera sig? Och då är det ju nyanlända beroende på det som du tar upp också. Det kan vara att man kommer som asylsökande från krig och annat. Det kan vara att man inte kan varken läsa, skriva, kan språket. Och det är klart måste staten också fortsatt ta ett ansvar för. Och nu inklusive pengarna. Inklusive pengarna. Mm. Det är för att man kan inte liksom bara vända bort och låtsas som inte det finns då. Och då är det klart att det är en större utmaning från kommuner som Malmö mot, om man jämför med Lidingö exempelvis. Så att det är klart att det både måste komma med resurser och också annan typ av lagstiftning som kan behövas. Och just det du säger. Det kan handla om EBO, att ta bort, intressant. Alltså förändra, ta bort EBO till exempel. Mm. Det är också en sån åtgärd som faktiskt behöver göras för att det ska bli mer jämlik och i mellan kommuner också då. För en del kommuner har ju väldigt stora åtagande om man tänker att man ska bara lämna arbetsmarknadspolitiken. Och det får vi ju inte göra från nationellt håll. Utan men ett annat område av lagstiftningen som kan ställa till vissa problem är ju faktiskt om kommunen tar större ansvar, får ersättning, alltså finansieringsmässigt från staten för det. Är det överhuvudtaget lagligt? Om det samtidigt finns privata aktörer på samma område. Märkte ni vad tyst det blev? Ja. Det vet vi faktiskt inte riktigt idag. Och det är en av de sakerna som gör att vi borde utreda då den här LOV-sidan då. Och om kommunerna kan ha en roll i den delen. Och i så fall vilken roll. Eller om kommunerna ska ha en annan, lite bredare roll byggt på annan lagstiftning om arbetslöshetsnämnd. De saker som finns i socialtjänstlagen, Finsam och så vidare. Mm. Eller inte alls. Så jag håller med om att vi behöver forska mer på vad som är
bra insatser och så vidare. Men om man säger att ibland funkar det, ibland inte, och därför kanske man inte ska göra någonting alls. Då kan jag säga att vi har i alla fall tillräckligt med erfarenhet utifrån ett antal kommuner som har väldigt bra kontakt med arbetsgivare, väldigt bra kontakt med arbetslösa som får ut dem på praktik. Och när man kommer ut på praktik så kan det finnas en större möjlighet att man får jobb. Och det kan vi se i statistik i alla fall. Så att någon måste göra jobbet. Och i det här fallet kan man säga att den här kontakten med lokala arbetsgivare, det är ofta kommunala tjänstemän och politiker som har. Och det tar lång tid att bygga upp relationer och kontakter så att man ska våga ta emot en person som står långt från arbetsmarknaden och som inte kanske har den fulla utbildningen och så vidare. Mm. Så i den delen så har kommunerna en väldigt kraftig fördel. Men Andreas Bergström, vad är din och Fores bild av huruvida det här ens går att genomföra? Ja. Nej, men jag tror inte att det är lagligt idag, men det får man ju självklart, om någon provar så får man väl pröva det i slutändan. Men det finns ju ett förbud mot att konkurrera med privata företag, men det är exakt liksom hur den lagformuleringen skulle krocka med det här. Det får man väl titta på. Men som sagt, det fanns ju också ett skäl till det här förbudet, att det infördes. Och det är ju för att man tror att det är bättre att låta en privat marknad med alla sina fel och brister utvecklas och med tiden kunna bli någonting bättre. Och då är det just, då går man ju från det här att ja, men här vet vi liksom, vi gör någonting bra här i kommunen, det funkar jättebra, vi borde fortsätta göra det, till att säga vi slänger ut det på marknaden och så får vi se vad marknaden levererar, och ibland blir det bra, ibland blir det mindre bra, men man får tänka sig att det kommer med tiden då bli en konkurrens där man hela tiden pressar fram en ökad effektivitet i det. Och i vissa fall funkar inte en marknad på det sättet, och då kanske man inte ska ha det på en marknad överhuvudtaget. Alltså då kanske man ska ha upphandling direkt från Arbetsförmedlingen, eller så kanske man rent av ska ha kvar verksamheten hos Arbetsförmedlingen eller lämna över det helt till kommunerna. Men just den här blandade formen där man säger att nu ska vi skapa en marknad samtidigt ska kommunen vara med på marknaden. Det finns en anledning till att man tog fram det där förbudet. Jag tror att det kan bli olyckligt. Alltså det kommer bli en sned konkurrens där man inte riktigt kommer få fram det som är allra bäst. Man kommer inte få den här dynamiken i att företag konkurrerar med varandra. Lena Björnen, för er på Scandic, om ni kan få den hjälp ni behöver med kompetensförsörjningen, spelar det någon roll för er om det är en offentlig aktör eller en privat aktör som ni samarbetar med? Är det då gissningsvis flera privata aktörer? Mm. Alltså, principmässigt. Det var som jag sa innan, den lägger jag mig inte riktigt i, okay. Utan vi ser ett väldigt behov av att rekrytera. Vi vill ha så lite trassel som möjligt och så lite turbulens kring det som möjligt, att vi kan fortsätta och att vi kan ta det ansvar som vi faktiskt kan ta också för att hjälpa människor ut på arbetsmarknaden. Så att vi ser att vårt behov stämmer väldigt väl överens med det behov som finns, och ju mindre liksom trassel eller stopp det kan vara däremellan, desto bättre för oss. Sedat? Jag skulle vilja säga att det beror sig på vilka incitamenten är. Är det så att jag som företag gärna vill få så mycket ersättning som möjligt, så tar jag alltid de lättaste frukterna. Mm. Jag går inte att jobba med någon som har en resa på 5, 6, 7 eller 10 år för att komma i arbete, utan då kommer jag börja jobba med dem som är närmast arbetsmarknaden. Och så det här, din fråga handlar mycket om vilket system vi bygger upp, och det är därför jag tror att det måste finnas en flexibilitet där det privata naturligtvis har en roll, och de får gärna ta den rollen. Och det jag menar, jag vill inte begränsa den fria marknaden på så sätt, men vi måste ha aktörer eller en aktör eller vad det nu må vara som också tar ett ansvar för de människorna som står allra längst bort från arbetsmarknaden. Och det känner inte jag att vi har idag, tyvärr. Ja, vi har bara fylla igen, för det är precis så där som jag menar att man kanske ska skära marknaden istället för att säga att ja, här har vi en marknad och så kan kommunen vara med på den marknaden och konkurrera med andra privata företag. Då kanske det är bättre att skära upp det och säga att på den här delen kan vi ha en fungerande marknad. Då kanske det handlar om folk som inte har till exempel PTSD och massa andra svåra problem. Så att här kan vi ha en fungerande marknad. Sen kanske då andra då, just där det är, att du är inne på precis rätt saker tycker jag utifrån det som vi har skrivit i vår bok också, att
vissa områden är det ju väldigt svårt att mäta om man har gjort någon framgång. Alltså när det är folk som har väldigt långt till arbetsmarknaden, kanske aldrig kommer att komma in på arbetsmarknaden, hur kan du då bedöma om det här företaget har lyckats? Och det är ju på något sätt, det är ju ett av de stora problemen med det förslag som ligger nu i januariavtalet och som är styrande. Det är att man säger att vi ska lägga över allt det här på företag och vi ska ge dem betalt utifrån hur väl de presterar. Ja, men hur mäter du då prestationen för någon som liksom, det finns ju inte en rimlig, det du kan se från början att den här människan kommer ju inte komma i arbete genom den här insatsen. Den kanske kommer i arbete genom tre insatser efter varandra. Och då kanske man ska skära på ett annan led att säga att ja, men då kanske kommunerna ansvarar för den biten och så kanske vi har en marknad för en annan bit. Det känns som att vi är en möjlig lösning på spåret. Ja, och det var det vi kallade lite för ett bredare bemyndigande då. Alltså att inte vara en konkurrent eller en backup, utan mera på de här svårare grupperna. Och att det kanske i ansvaret ligger på staten, men i överenskommelse med kommuner så kan man ta över det här ansvaret då. Det har nämnts flera gånger att vi har inte tid att vänta till 2021. Situationen är svår redan nu för någon som står utanför arbetsmarknaden. Vad säger du, Carina? Det är ni som sitter med det här i båten faktiskt. Hur ska vi överbrygga de här månaderna, 18 månaderna som är kvar tills detta är på plats? Jag upplever ändå inte att det är bara så att alla sitter och väntar, utan det pågår ju saker under tiden som tur är. Alltså att det är inte tur, utan det är ju många aktörer som verkligen är ambitiösa och det händer saker under tiden. Och som jag sa nu också, det kommer ju också statliga anslag också, för att det är inte så att Arbetsförmedlingen helt försvinner utan reformeras. Så att den gruppen, när det handlar om nyanlända till exempel, att nyanlända ska under första året också komma ut på arbetsmarknaden, så händer det ju också under tiden. Så att, men det är klart att vi som politiker från olika håll och tjänstemän och Sveriges kommuner och landsting, vi måste ju vara på gemensamt för att det inte bara ska bli stopp och alla sitter och väntar på varandra. Det är ju oerhört viktigt. Och också lyfta bra och goda exempel. Och jag har varit i Malmö flera gånger och tittat hur det har fått ut arbetstagare till exempel i restaurangbranschen och hotell- och restaurangbranschen, som är jättelyckade och bra exempel. Vi har också utbildning och vi har olika campus även i små städer där både stat och kommun går in och satsar på utbildning till exempel, och också företagen plockar upp personer som också har gått in och varit analfabeter och så. Så det är inte så att det inte händer någonting samtidigt. Och det måste vi ju se till, och det har vi ju ett ansvar också naturligtvis. Det är skönt att höra en politiker försäkra oss att det är inte så att det inte händer någonting. Nej, för att visar vi, eller har vi den bilden och säger nu händer ingenting. Alltså det är ju lite, kan ju bli också självbefyllande att alla sitter och väntar på varandra. Och tack. Så kan det inte få vara. Tack så mycket, Carina. Tack så mycket, Per-Arne. Tack, Andreas. Tack, Lena. Och vi landar, tycker jag, som vi startade, med initiativet i den stad i landet som kanske skulle behöva det allra mest om det kan genomföras, med ett utökat kommunalt ansvarstagande för jobbmatchningen. Vad är dina absolut bästa argument för det här? Nu har vi diskuterat så huvudet bara snurrar. Men det viktigaste argumentet handlar om att det faktiskt berör människor som vi pratar om. Och jag har sagt det flera gånger, jag kommer alltid säga det, för att vi pratar väldigt mycket om organisering, regelverk och allt annat, men vi glömmer ibland bort hur det påverkar människor. Och än en gång, jag ska ta exemplet i Malmö där vi hade 623 extra tjänster där vi kombinerade utbildning och jobb ute i arbetsplatser, som helt plötsligt så var det 623 människor som inte kommer för möjligheten. Så vad nu lösningarna än kommer bli i fortsättningen, och där önskar jag utifrån ett kommunperspektiv då att vi gärna skulle vilja vara en del av lösningen som en extern aktör för Malmöborna och arbetslösas och skull, så måste vi hitta någonting här och nu. Men det får ta tid, det får utredas, men jag hade gärna sett extra tjänsterna kvar så att vi kunde fortsätta jobba med detta tills utredningen är färdig. Tack så mycket, Sedat Arif. Tack alltså hela panelen. Tack till våra teckentolkare. Framförallt tack till er i publiken, er som tittar där hemma. Nu föreslår att vi tar en paus och går ut i solen. Tack ska ni ha.